Varmt välkomna till lanseringen av söktjänsten Runor. Fantastiskt roligt att se att så många är med oss idag. Vi har fått in ungefär 313 anmälningar till detta seminarium. Mitt namn är Ilse Voysters Hammarström. Jag jobbar på Riksantikvarieämbetet och jag ska lotsa er genom dagens program. Först ska vi få höra om projektet Evighetsrunor. Och därefter kommer vi att lära oss om forskningsplattformen Runor och hur man söker i runor. Därefter blir det en liten bensträckare. Och avslutningsvis ska vi få höra mer om digitaliseringsinsatser och forskning. Nu kör vi igång. Vi välkomnar Marco Bianchi från Uppsala universitet och Magnus Källström från Riksantikvarieämbetet. Och de ska berätta om projektet Evighetsrunor. Varsågoda. Ja, tackar. Jag hoppas jag syns i bild här. Jag ser mig inte själv nämligen. Men ja, vi ska prata lite grann, jag och Marco, om projektet Evighetsrunor. Och det här, man kan ju börja säga någonting om namnet Evighetsrunor. Det har vi lånat ifrån Eddan och ifrån en dansk runsten där detta ord Eivindrunar förekommer. Och tanken var väl egentligen att vi skulle skapa någonting för evigheten. Men man kan väl säga att det här ordet evighet har fått också en hel del andra betydelser under projektets gång. Men bakgrunden till det här var en utlysning som, ska se om vi får fram den bilden, just det, samlingen och forskningen som Riksbankens jubileumsfond och Vittnesakademin kom med 2016 som heter då samlingen och forskningen. Och den här var ju utlysningen, den skulle då stödja djupgående samarbete mellan minnesinstitutioner och akademiska institutioner. Och man skulle göra innehåll i samlingar känt, tillgängligt och användbart. Och man skulle samtidigt bedriva forskning inom det här projektet. Och när vi såg det här så insåg att det här är någonting för oss. Det här, nu får vi, om vi kan få det här, då kan vi göra någonting som vi väldigt länge har velat göra tillsammans. Och vi hade turen att få det här projektet. Och det vi ville göra var en forskningsplattform för Sveriges runinskrifter. Och i det här projektet då, det är ju ett samarbete mellan nordiska språk vid Uppsala universitet och Riksantikvarieämbetet. Men vi har också, jag tror det ska komma en annan bild, ska vi se, en del andra samarbetspartners som är med här. Vi har en person från vi har haft en person från Högskolan Dalarna, vi har haft en person från Nationalmuseet i Köpenhamn. Vi har också haft ett antal personer som har bidragit med massor med saker utan att vara med i projektet och utan att ens få betalt för sina insatser. Och de tackar vi väldigt mycket. Men nu ska Marco berätta vad vi egentligen har gjort eller vad vi skulle göra inom det här projektet. Ja, vad var det vi ville göra egentligen? Vi kan börja så här. Vi har haft en hel del att utgå ifrån. Det här samarbetet som slutligen kom till stånd, det har ju föregåtts av en lång rad år med ett ganska informellt samarbete kring två ganska viktiga resurser som har getts ut vid våra respektive institutioner. Riksantikvarieämbetet har gett ut Korpusverket Sveriges runinskrifter och digitaliserat detta år 2011 inom ramen för ett mindre projekt. Det har sedan dess legat på ämbetets webbsida som väldigt tunga och otympliga pdf-filer, men tillgängligt har det varit. Samtidigt har det funnits sedan 80-talet samnordisk runtextdatabas som har utvecklats vid institutionen för nordiska språk och som har underhållits sedan dess och uppdaterats med ständigt nya inskrifter och läsningar och tolkningar. Redaktionellt har den här databasen alltid varit top-notch, tekniskt inte riktigt, och det var väl kanske det som var utgångspunkten. Samnordisk runtextdatabas bygger åtminstone när det gäller de svenska inskrifterna i väldigt, väldigt stor utsträckning på Sveriges runinskrifter. Den information som finns i samnordisk runtextdatabas är ofta ordagrant hämtat från Sveriges runinskrifter. Idén med vårt projekt är alltså att knyta samman de här två resurserna och göra dem tillgängliga via ett och samma gränssnitt som ska se ut så här, eller ser ut så här, ni får snart se. På mobilen ser det ut så. Men inte bara det. Vi ville också knyta ny information till det här gränssnittet som har relevans för de inskrifterna som visas. Och då har vi digitaliserat en hel rad tidigare
ganska outnyttjat material som har legat på Uppsala universitet. Här ser vi Otto von Friesen lutad mot en runsten och därunder hans anteckning i hans anteckningsbok. Och båda de här jämte en massa annat material efter honom finns i vårt arkiv. Och till vänster så ser ni antikvariskt topografiska arkivets runark som finns vid Riksantikvarieämbetet. Totalt 15 000 sådana här foton finns uppklistrade på ark och allt detta är digitaliserat nu och kommer så småningom att bli tillgängligt. Det är alldeles tyst. Ja, vi provar igen. Tusen tack Magnus och Marco. Nu ska vi få höra Magnus berätta lite mer om Sveriges runinskrifter. Varsågod Magnus. Precis, en av utgångspunkterna för det här arbetet är Sveriges runinskrifter som du har hört. Och man kan inte prata om Sveriges runinskrifter utan att gå tillbaka till Johannes Bureus. För det var nämligen han som lade grunden till det här arbetet. Och om vi byter bild. Redan i slutet på 1500-talet faktiskt så lärde han sig läsa runor. Och det ser man av den här teckningen i en av hans anteckningsböcker där det står att denna lärde mig först läsa runor 1594 vid lag. Och bara 8 år senare, 1602, så presenterade han för en dåvarande hertig Karl en idé om hur ett verk innehållande alla Sveriges runinskrifter skulle se ut. Och de skulle beskrivas både i text och bild. Och vi ser här då framsidan på det här dedikationsexemplaret. Men om vi byter bild. Det skulle dröja ett tag innan det som sen blev Sveriges runinskrifter som ni känner idag kom till. Och det var den här mannen, Hans Hildebrand, den dåvarande riksantikvarien, som kom med den idén att man borde ge ut ett stort verk innehållande alla Sveriges runstenar. Och han städslade diverse medarbetare, Sten Boje av Jämnäs, Sven Söderberg och framförallt Erik Brate. Och det här, flera av de här var ju gymnasielektorer som hade långa sommarlov och som gillade att vara ute i det fria och kunde undersöka runstenar. Och de gav ut en hel del, men de som kom att göra det stora arbetet med Sveriges runinskrifter var först in på 1900-talet när Elias Wesén efter Brates död 1924 tog över. Och vi ser honom här vid den så kallade Gökstenen i Södermanland 1929. Och Wesén, han organiserade det här arbetet på ett mycket bättre sätt. Han engagerade en professionell fotograf, Harald Feitel, och det är mannen med pipan och solglasögonen på den här bilden. Men en annan viktig person i arbetet var ju naturligtvis Sven B.F. Jansson som kommer fram här. Som också skrev stora delar av det här verket. Och slutligen så ska också nämnas den här kvinnan som kommer fram här, nämligen Elisabeth Svärdström, som var den som författade Västergötlands runinskrifter, men som också gav ut den andra delen av Gotlands runinskrifter, som jag personligen tycker är en av de bästa och mest välskrivna och välorganiserade delarna, ett föredöme. Och Sveriges runinskrifter, som sagt, det behandlar i stort sett alla Sveriges runinskrifter i de flesta svenska landskap. Det är inte riktigt slutfört och det hoppas vi kunna göra delvis inom det här projektet. Det återstår några landskap, men det här är en fantastisk faktabank som finns här. Och någon har kallat det en av de finaste urkundspublikationerna som överhuvudtaget finns. Och det är faktiskt så. För det här verket, om vi fortsätter, det innehåller mängder med information, inte bara om runtexter och språkhistoria, utan här finns ju kulturhistoria, vetenskapshistoria, det handlar om fornlämningar, personhistoria och så vidare. Det är en enorm kunskapsbank att ösa ur. Nästa bild. Och det är också upplagt, ungefär som Bureus tänkte sig, inskrifterna beskrivs både i text och med bild. Och det var ungefär det jag tänkte säga. Tack så mycket, Magnus. Nu ska vi se om vi kan få fram Henrik Williams från Uppsala universitet som ska få prata om samnordisk runtextdatabas. Välkommen! Tackar!
Jag ska säga lite kort om den historik som föregriper dagens dagens insatser. Och det här är en av de, kan man säga, det som fortföljer en av de äldsta humanistiska databaser som jag känner till. Den drog igång redan 1987. Som ni ser här så var det alltså på Uppsala universitet som Svante Lagman och jag satt oss och knackade in de runsvenska inskrifterna, alltså runstenarna plus forsaringen var det faktiskt, i ett väldigt enkelt textprogram som Svante Jansson hade fixat åt oss. Det var först Basic och sen var det Pascal som han programmerade sökprogram för oss till den här databasen. Och den där kunde man få låna av oss, som man, den låg ju inte på nätet på den tiden för det fanns inget nät, men det gick i alla fall fantastiskt bra att använda den för våra avhandlingsprojekt inom det projekt som vi ingick i, nämligen de vikingatida runinskrifternas kronologi. Sen hade vi ett möte i juni 1990 och då var bland annat Runverkets dåtida chef Helmer Gustafsson närvarande, och han lanserade tanken på att man skulle utvidga den här databasen till att omfatta alla nordiska runinskrifter. Det där tyckte naturligtvis alla närvarande runologer var alldeles utmärkt, och det var bara det lilla problemet att det fanns inte några pengar. Men den som ställde sig bräschen för det här, det var Lena Pettersson som sökte pengar i flera omgångar. Och till sist, tillsammans med Lennart Elmervik, lyckades få finansiering från Axel och Margaret Axelsson Jonssons stiftelse för allmännyttiga ändamål 1993. Jag tror att de där pengarna räckte 3-4 år. Och då kunde man anställa ett antal redaktörer för att lägga in då runinskrifter. En del gjorde det mot betalning, andra i våra nordiska grannländer, de gjorde det av sin själs godhet, så vitt jag kommer ihåg. Och vi fick på det sättet in inte bara då de runsvenska inskrifterna, utan också de medeltida svenska, alla de danska, alla de norska, vilket var en gigantisk insats eftersom mycket av det finns i arkiv. Och också i någon mån de urnordiska inskrifterna, även om de var och har förblivit ett problem, för de lämpar sig inte på samma sätt för det databasformat som vi använder oss av. Även det här programmet var ett rent MS-DOS-program. Den som programmerade det här, det var då matematikprofessorn här i Uppsala, Svante Jansson, åt oss. Och det var ett väldigt användbart och snabbt program. Men det var inte särskilt lätt använt. Jag tror egentligen bara att det var sant och jag som någonsin lärde sig att utnyttja det till alla sina finesser. Det var som att spela på orgel nästan. Det fanns ingen, från början ingen meny, ingenting annat, utan man fick lära sig alla kommandorna utan till. Någon gång i slutet på 90-talet där så kom Jan Ove, vår store välgörare, att intressera sig lagom i tid till att Svante Jansson hade annat att göra. Och Jan Ove tog över skötseln av själva databasen, det tekniska. Han förde över den ifrån då DOS till Windows. Och han har också stått i stort för samtliga de uppdateringar som sedan har gjorts i databasen under nu 20 års tid. På rent ideell basis, förutom jag tror att han fick en blombukett för något tillfälle. Och det här har ju varit en fullkomlig förutsättning, för att vi har alltså inte haft någon finansiering från 1997 för det här, fram då till det som nu ska inträda och som jag från Uppsala sida naturligtvis är oerhört tacksam och glad för. För ska den här databasen kunna användas fullt ut så måste den vara webbaserad, och det är ju nu vad som har skett. Och jag vet att vi ligger före programmet här, men jag tror ändå att jag lämnar över där, så kan man ju spara de minuterna till frågor om det finns några. Tack för mig. Tack så mycket, Henrik. Mycket riktigt, vi ligger bra till i tid, så vi har gott om tid för frågor från chatten. Så nu har vi fått upp Marcus Smith här som har koll på chatten. Så har vi fått in några frågor som vi kan ställa till någon av talarna? Nej, det har vi faktiskt inte. Nej, det har vi inte. Då får ni jättegärna skriva frågor i chatten så kan vi ta upp det. Så kommer ni få svar direkt. Vi får höra av er om det dyker upp något mer här. Jag kan svara på den fråga som dök upp nu, var bilden kommer ifrån här. Det är ifrån Kjulaås i Södermanland, och det kommer ifrån Rickard Dybecks tidskrift Runa. Så att det här är en litografi som föreställer det här gravfältet på Kjulaås. Och det ni ser längst bort är runstenen Sö 106, den stora Kjulastenen som står där och lutar. Nu har vi fått ett par till frågor faktiskt.
Björn Sundberg frågar, finns den gamla MS-DOS-programmen kvar och tillgängligt? Ja, det blev jag som får svara på den frågan. Det ska de göra om man går in på Samnordisk runtextdatabas på nätet och letar sig till vår hemsida. Så har jag för mig att vi där har lagt de äldre versionerna av databasen ända tillbaka till DOS-tiden. Så råkar man ha en gammal fin DOS-maskin hemma så går det att ladda ner den där och köra dessa blixtsnabba saker. Däremot så kommer jag inte riktigt ihåg om vi har någon instruktion. Jag tror det finns någon form av instruktion för hur man använder databasen. Och i nödfall kan man ju alltid fråga mig, ska se om jag kommer ihåg något av kommandona. Nu kommer det många fler frågor. Magnus frågar, hur är tanken med position på en sten? Jag ser att Skansen saknar runsten. Det kan jag svara på. Det finns för de flesta runstenar minst en position, men ibland två. Och det går ut på att vi ska visa både var stenen har hittats och var den nu står. Så om man inte ser stenarna som idag står på Skansen, det är på grund av att man tittar på där de hittades, inte där de nu står. Men man kan växla mellan de olika lägen. Sen har vi fått en fråga från Ragnhild som frågar, ska den nya databasen ha med Storbritannien och Irland? Och det kan jag också få svara på. Ja, såklart. De stenarna finns även med i den gamla databasen också. Så de har funnits med sedan tidigare. Nu ska vi se. Anders frågar, vad var problemet med de urnordiska runorna? Ja, då får jag väl ta till orda igen. De nordiska inskrifterna från vikingatid och senare, de hade vi då i tre versioner. Dels den translittererade och sen en transkriberad då till fornspråk och så då en så småningom en översättning. Problemet med de urnordiska inskrifterna är ju att de är dels väldigt svåra att egentligen normalisera. Och framförallt för frågan skulle man sen föra vidare dem till fornisländska som vi har gjort med alla de andra. Det var det ena problemet. Det större problemet är det att för varje urnordisk inskrift vi har så finns det ungefär lika många tolkningar som det finns runologer som har sysslat med den, eller skulle säga något fler, eftersom vissa runologer har lagt fram upp till 4-5 olika tolkningar av samma inskrift. Och det där lämpar sig ju inte riktigt databasen för den var ju i första hand en källhänvisning till originalpublikationen. Och i vissa fall har vi då gått och lagt in tolkningar som är högst spekulativa för att åtminstone ha någon tolkning. Men vi tyckte att det var bättre att de här sakerna fanns i databasen i alla fall. Men de går ju naturligtvis inte att söka på riktigt samma sätt som alla de andra. Och jag vet faktiskt inte hur det kommer fungera i den nya databasen. Det får någon annan svara då. Det kanske jag kan svara på. Jag vet inte om jag hörs här nu, men... Just nu så ser det ut ungefär som det gjorde i den gamla databasen, men så småningom så kanske kommer vi nog att lägga in till exempel fornvärldsnordiska varianter, alltså som svarar mot de urnordiska inskrifterna i den mån vi kan, och då ska man kunna söka den vägen också. Men annars de kommer naturligtvis vara sökbara som de var i den gamla databasen, det är de redan nu. Det var ingen fler frågor just nu. Nej, inte det kommer just nu. Fler tillfällen där vi kommer pausa upp och ta lite frågor. Absolut. Så vi tackar Marcus för det. Men du får gärna stå kvar så ska jag lämna över till Marcus och Hanna Larsson från Riksantikvarieämbetet som ska få berätta mer om de tekniska utmaningarna och framtida möjligheter. Varsågoda. Hejsan, jag heter som sagt Hadda Larsson och är projektledare för det tekniska delprojektet för evighetsrunor på Riksantikvarieämbetet. Och jag och Marcus, vi ska prata lite mer om hur själva utvecklingsarbetet har gått till. Och som sagt var, det här är en del av det stora projektet evighetsrunor. Och precis som det stora projektet så är själva forskningsplattformen också ett samarbetsprojekt mellan Uppsala universitet och Riksantikvarieämbetet. Och där vi har haft ett uppdelat ansvar. Uppsala universitet har haft ansvar för att modernisera själva databasen, Samnordisk runtextdatabas. Och Marcus kommer berätta mer om vilket arbete som har gjorts med det. Så det tänker jag inte gå in på någon form av detalj. Riksantikvarieämbetets del av arbetet har handlat dels om att ta fram ett sökgränssnitt
emot runtextdatabasen, men också att koppla ihop informationen i databasen med digitalt källmaterial om runinskrifter. Som sagt, vi har nämnt att det har digitaliserat en hel del material, men det finns också mycket källmaterial om runinskrifter på andra institutioner. Och det får vi tillgång till genom K-samsök, som är vår nationella aggregator för kulturarvsinformation. Så bilder och dokument om runinskrifter får vi tillgång till via K-samsök in i sökgränssnittet. Och det har ju naturligtvis en utmaning att jobba med ett så här stort och yvigt projekt, samarbetsprojekt mellan två olika institutioner, väldigt stort och med många olika delar. Och att hålla kommunikationen igång mellan alla de här olika delprojekten och mellan institutionerna, inom institutionerna också för den delen, ärligt talat, har varit ganska komplicerat. Vi har inte alltid lyckats med tajmingen utav de här delarna. Och en av följderna till detta är ju att vi står här på det fjärde året av ett treårsprojekt. Men våra finansiärer var vänliga nog att låta oss fortsätta få en förlängning så att vi kunde avsluta det här arbetet och göra det så bra som vi faktiskt kunde göra det med de förutsättningar vi har haft. Nästa bild. Det har varit väldigt intressant att jobba med att utveckla den här söktjänsten Runor. Dels för att det å ena sidan är någonting som är väldigt komplext. Vår utpekade målgrupp för projektet är forskare, runforskare, men också andra forskare inom andra discipliner som på ett eller annat sätt är intresserade av runinskrifter som källmaterial. Och ska man ta höjd för forskares behov, då behöver man en väl genomtänkt informationsstruktur och man behöver ett gränssnitt där det är möjligt att göra väldigt avancerade sökningar. Å andra sidan så är ju runor och runinskrifter ett väldigt spännande material. Och det är inte bara runforskare och forskare som intresserar sig för detta. Utan vi vill ju att alla som är intresserade av runor ska kunna ha en möjlighet att hitta information om intressanta inskrifter i våran sökgränssnitt. Även om man inte är expert och även om man inte vet exakt vad man ska söka efter. Och därför så har vi försökt kombinera de här väldigt skilda behoven så gott det går. Det är inte så enkelt att presentera ett väldigt komplext innehåll som är framtaget just för forskningssyfte på ett enkelt sätt. Men vi har gjort så gott vi har kunnat utifrån förutsättningarna. Och i och med det så skulle jag vilja säga precis som Magnus, vi får tacka så hemskt mycket för alla som har hjälpt oss med det här arbetet. Vi har haft många människor som har ställt upp på intervjuer. Vi har haft många människor som ställt upp på användningstester utav vårat gränssnitt. Det här hade aldrig funkat om inte ni hade hjälpt oss. Yes? Mm. Ja, och då tänker jag berätta lite mer om de tekniska grunderna och framtida möjligheter som vi har med plattformen. Ni som inte är så tekniskt lagda, det blir några snygga bilder också så ni får inte liksom tappa uppmärksamheten. Runor-plattformen och webbgränssnittet består då av och bygger på ett antal olika datamängder och beståndsdelar. Inte minst bland dem är som Nordisk Runtextdatabas som Henrik har redan berättat om. Och det utgör då kärnan till den datan som vi använder. Sen har vi även digitala Sveriges runinskrifter som Magnus har berättat om. Som har digitaliserats sedan typ 10 år tillbaka och finns redan tillgänglig. Vi har även då det befintliga material som finns inom K-samsök. Där finns sedan länge tillbaka lämnings- och föremålsdata. Och i och med att K-samsök bygger på öppna länkade data så kan vi koppla den informationen då till själva runinskrifter och tillföra lite mer värde på det viset. Sen har vi även befintliga bilder som finns i vårt arkiv på Riksantikvarieämbetet. Kulturmiljöbild, bilder på runinskrifter, men även ett antal nyskannade bilder från Riksantikvarieämbetets arkiv. Bland annat diabilder från före detta runverket och runplanscherna. Och det finns även lite mer nydigitaliserat material som även kommer från Uppsala universitet. Och då framförallt Otto von Friesens bildsamling och Celsius-samlingen. Och det har digitaliserats och tillgängliggjorts genom Alvin-plattformen som Uppsala universitet använder. Till detta ska vi dessutom tillföra dalrunematerialet som
tidigare inte funnits med bland inskrifterna i samnordisk runtextdatabas. De här olika datamängderna ska vi koppla ihop då som en sorts öppna länkade data. Länkade data består då av enkla satsbyggande som består av subjekt, predikat, objekt. Och på det viset så kan vi beskriva de kopplingarna mellan de olika posterna som vi har inom KSM-sök. Och från sådana enkla satser så får man till slut en grafbaserad datastruktur, en sorts nätverk, en webb av länkad data. Vi kan då bygga på KSM-sök som plattform för att koppla ihop de här olika sakerna och se till att all information kan visas på ett enhetligt sätt. Mm. Den här datan då ska vi också tillgängliggöra på ett maskinläsbart sätt så att det är strukturerat upp, och andra kan också bygga applikationer på samma data som vi använder till runor. Det är viktigt också att datan är då öppet licensierad så att andra kan faktiskt använda materialet, både själva datan, metadatan och bilderna som har digitaliserats. Och för det nydigitaliserade materialet, det är också viktigt att det här lagras på ett hållbart sätt så att det inte bara är tillgängligt tillfälligt, utan att vi kan räkna med att det kommer också finnas om flera år. Att det är hållbart arkiverat liksom. Till detta skulle vi dessutom inom projektet skapa vid behov nya auktoritetsposter för vissa begrepp som förekommer inom runforskning, och då framförallt profilstilar, korsformer som förekommer på runstenar, men även braktiattyper och periodisering som används inom translittereringsarbetet. Jag tänkte prata lite om samnordisk runtextdatabas som sagt utgör källan och kärnan till själva databasen som vi använder. Som Henrik redan berättat så förvaltas den av en redaktion hos Uppsala Runforum. Men i praktiken, mycket av det tekniska arbetet har gjorts av Jan Ove, som både har ansvaret för att se till att det digitala innehållet har hållits ajour, men även ansvarig för utvecklingen av Windows-gränssnittet rundata. Och Evighetsruno och Runoplattformen har byggt vidare på det här arbetet, och jag är väldigt tacksam till Jan-Ove för hans insatser där, för annars hade vi inte kunnat åstadkomma någonting här. Men trots att innehållet i samnordisk runtextdatabasen är väldigt värdefull, rent tekniskt sett så är det inte riktigt lika modern som vi kanske skulle önska oss, och då behövde vi bearbeta innehållet en del för att få den till en struktur som vi skulle då kunna jobba vidare på. Det behövdes göra bland annat att vi skulle då uppgradera teckensnittet från det gamla Windows-teckensnittet till modern Unicode. För det finns ett antal tecken som förekommer i runtextdatabasen som är där egentligen på grund av begränsningar i teckenkodningen som användes. Men de begränsningarna lider inte vi som plattform av, så vi kan uppgradera och använda de riktiga tecken. Sen skulle vi även markera upp texterna på ett semantiskt sätt i enligt TXML, Text Encoding Initiative. Det är den standarden som används för digitala texter. Och det innebär då att man ersätter de speciella tecken som används för att till exempel beskriva skadade runor eller runor som är nu försvunna men har belägg från tidigare, sen tidigare, med motsvarande semantisk markup i XML. Och det möjliggör ju då att vi kan skilja mellan innebörd och innehåll. Och vi kan skilja mellan innebörd och presentation. Det dessutom lägger en ganska bra grund för framtida vidareutveckling. Så vi kan tillämpa andra digitala standarder. Vi kan möjliggöra till exempel lemmatisering, uppmärkning av ordklass till exempel, som kan vara framtida forskningsprojekt. Så vi bygger en stark bas där som vi kan bygga vidare på. Det här TXML finns med i databasen idag, men vi har inte hunnit tillgängliggöra det än. Så det finns med bakom kulisserna. Vi kommer att publicera det sen via samma plattform. Sen skulle man också tillämpa lite struktur på databasen. Atomisera datan, normalisera datan, och det krävde då lite bearbetning i kod som man behövde skriva ett antal import scripts för att översätta de gamla datafilerna till en ny struktur.
Men gör man det så kommer man fram till en datastruktur som ser ut ungefär så här. Den är inte riktigt lika komplex som det kanske ser ut. Men på det här viset så har vi koll på alla olika beståndsdelar vi har atomiserat upp så att bara, det är bara ett, en uppgift som förekommer i varje fält och man ser till att man normaliserar så att allting är liksom konsekvent tvärs databasen. Till detta så skulle vi dessutom lägga till det nya dalrunematerialet som sagt inte förekommit i databasen sedan tidigare. Det var ett nytt material som digitaliserades som en del av projektet som vi kommer att höra mer om sen. Och allt det här, den här nya relationsbaserade strukturen skulle då mappas mot och sen levereras till KSAM-sök som öppnar länkade data som tidigare beskriven. Och det gör då att vi kan tillgängliggöra datan som öppnar länkade data genom KSAM-sök. Men databasen ska även publiceras via ett eget API som ligger i Uppsala. Och det är på grund av att KSAM-sök som teknisk plattform är en aggregator. Det är en ganska generell plattform. Och den klarar egentligen inte av de krångliga språkvetenskapliga frågorna som runor som gränssnitt kräver. Så det finns egentligen två sätt att komma åt datan. Både via KSAM-sök och via det här nya API-et. Och plattformen Runo då bygger på bägge två. Den ställer krångliga språkvetenskapliga frågor mot Uppsalas API, men den hämtar länkar och attributuppgifter från KSAM-sök. Vi har inte riktigt hunnit med allting som vi skulle ha önskat oss inom projektet. Det här är långt ifrån den slutgiltiga versionen av Runo som plattform, utan det är snarare tvärtom. Det här är första utgåvan, inte riktigt en utkast, men det är en stark bas som vi kan bygga vidare på. Det finns ett antal saker som antingen vi ser framför oss att vi kommer att vidareutveckla sen, eller som vi hunnit med inom projektet men inte riktigt till just idag. Till exempel det här med TEI-texterna. Så jag tänkte prata lite om de sakerna som kommer alldeles strax, som vi inte hunnit med till idag. Det är framförallt då tre digitaliseringsprojekt. Det första är de förutnämnda Otto von Friesens bildsamling och Celsius samling som kommer från Uppsala. Det materialet är redan digitaliserat och finns tillgängligt via Uppsalas Alvin-plattform, men det är inte kopplat mot runskriften i KSAM-sök än. Det kommer snart. Sen är det även Digitala Sveriges runskrifter som Magnus har berättat. Den har digitaliserats och funnits publicerat sedan länge tillbaka, minst 10 år. Men den är inte heller uppkopplat mot Runo som plattform, men det kommer snart. Och sen sist men inte minst bildsamlingen från före detta Runverket här på Riksantikvarieämbetet, både runplanscher och diabildsamlingen. Det materialet är också digitaliserat och uppmärkt, men den är inte länkat än. Det kommer snart. Sen har vi ett antal saker som vi har som inte skulle ingå i själva projektet, men som vi har önskemål att vidareutveckla under förvaltningsperioden. Bland annat att vi skulle vilja ha flera olika språk. Alltså runinskrifterna har översatts till moderna språk. Framförallt har vi engelska och svenska, en del också på norska. Men vi skulle vilja ha så många inskrifter som möjligt på moderna språk, engelska och svenska framförallt. Men även tillföra norska, danska och andra språk. Så att det blir lite mer tillgängligt internationellt. Sen skulle vi vilja ha bättre kopplingar mot externa plattformar. Bland dem är då bilder på Danska Nationalmuseum skulle vi vilja länka in. Bilder från Norska Riksantikvaren. Tätare kopplingar mot Wikimedia Commons och Wikidata. Ancient Images, det är ett projekt som pågår här på Gotland. Som går ut på att skapa en ny digital utgåva av Gotlands bildstenar. Och där ingår en massa digitalisering, framförallt 3D-material som vi skulle gärna vilja använda. Länka till danska runtextdatabasen, danska runinskrifter. Och länka mot Riksarkivets Tora-plattform för vår sockendata. Vi skulle även vilja ha tätare integration mot svensk runbibliografi. Det är en tjänst som förvaltas av Riksarkivet. Idag länkar vi dit, men de har ett API som vi skulle gärna vilja använda för att visa materialet på Runor-plattformen. Och sen till slut, som sagt, det här med TEI-XML:en som vi har, men har inte publicerat riktigt än. Det var en väldigt snabb genomgång av de tekniska delarna. Jag lämnar nu över till Ilse igen.
Tusen tack, Marcus. Mycket intressant. Då var det dags för en första titt i sökverktyget. Så nu kommer vi att koppla över till Hanna Larsson som kommer att demonstrera hur man kan söka i runor genom att förevisa några exempel här. Varsågod, Hanna. Ja, hej igen. Jag tänker inte visa all sökfunktionaliteten i runor för det kommer ta alldeles för lång tid. Jag har tagit fram några exempel på sökningar man kan göra och sen så när vi är klara här så får ni väl experimentera själva. Jag börjar med ett signumsök och det jag tänker att jag ska söka efter är rökstenen med hjälp av det signum. Jag väljer alltså signumsök och skriver in rökstenens signum. Åh, titta min son här. Jag kan tala om det här att eftersom vi kör det här live så räknar jag kallt med att det här kommer att braka ihop. Bara så ni vet det så jag är hemskt nervös just nu. Rökstenen har signum Östergötland ÖG136. Och då kommer vi in på presentationssidan för den enskilda inskriften. Här är alltså en kombination av data från samnordisk runtextdatabas och annan länkad data via KSAM-sök. Och som ni ser, fokus ligger på texten, på inskriften och normaliseringar och översättningar till andra språk. Det finns också information om själva föremålet som inskriften finns på. Det finns uppgifter om var den finns någonstans, om datering. Det finns länkar till rökstenen, alltså som fornminne i kulturminnesregistret. Men det finns också länkade bilder. De här kommer via KSAM-sök. Och där kan man gå vidare till källan och titta mer på de bilderna som finns där. Det här är en ganska enkel typ av sökning ifall man känner till runsignum. Ifall man vill göra en mer avancerad sökning utifrån vissa sökkriterier så kan man göra det via filtrering. Och jag tänkte att jag skulle demonstrera en filtrering utifrån både geografiskt läge, proveniens och utifrån vad det är för typ av föremål som inskriften finns på. Så jag börjar med filtrering. Proveniens. Jag väljer landskapet Västergötland. Det är inte jag själv som har hittat på de här sökexemplen. Jag har fått god hjälp av Magnus Källström som har tipsat mig om vilka fantastiska sökningar man kan göra och vilka roliga resultat man kan få. Och så scrollar jag ner till föremål. Där jag väljer gravhäll. Och så klar. Som ni ser nu så står det på den här filtrera-knappen så står det nummer 2. Det är alltså 2 sökkriterier lagt in under filtreringen och som jag kommer att använda mig av när jag väl söker. Det här går att kombinera ihop med textsöket till exempel till en mer avancerad sökning. Men vi kör på gravhällar från Västergötland just nu. Jag klickar sök. Här har vi de västgötska gravhällarna. Och det var det vi pratade om här tidigare. De röda plupparna i kartan, det är alltså inskrifters ursprungliga position, eller i alla fall äldsta kända position. Så gott vi vet så är det den äldsta kända positionen. Medan de blåa plupparna, de står för inskrifter där vi vet att de har flyttats och vi har uppgifter om en nuvarande position. Det som finns i resultatlistan, det är uppgifter om signum naturligtvis och var de ligger någonstans. Och sen så är det runtexterna, eftersom det är det som är det centrala i samnordisk runtextdatabas. Jag scrollar ner i listan här, nästan ända ner till botten och hittar VG165, en runhäll på Södra Vings kyrkogård. Det här är en väldigt spännande inskrift, dels med latinska tecken och med runor. Och som ni ser så är det, den är signerad. Runmästaren själv, Harald, har signerat den här inskriften. Den informationen finns i databasen och vi har sett till att den finns en snabbsökning då. Så att är man intresserad av den här speciella runristaren så kan man genom klicka på ristarens namn, informationen, få upp ett nytt sökresultat. Som är då
de inskrifter som är antingen signerade av eller attribuerade till Harald. Och på det här viset så kan man via nyckelord, alltså inte bara genom ristare utan även av föremålstyper och material och platser, kunna liksom knappa sig igenom informationen i databasen utifrån kategorier som man tycker verkar intressanta. Det är dock inte bara via informationen och via sökningen i filtreringen som man kan titta på inskrifterna, utan du kan också titta i kartan. Om man klickar på en inskrift så kommer upp en liten ruta, och klickar på signumet där så kommer du in på presentationen på nästa inskrift. Det här är då också en av Haralds, eftersom det var det sökresultatet till Hanne. Och som ni ser så skulle jag kunna gå vidare och titta på inskrifter av sandsten här eller andra inskrifter i Ugglumsocken om det finns några fler. Och så vidare. Och även kartan när du är inne på presentationssidan fungerar på samma sätt. Zoomar jag ut här tills jag ser en annan inskrift så kan jag klicka på den och sen komma vidare till ytterligare en inskrift. Så dels så kan man söka via kartan och dels kan man söka då på signum och det som vi kallar för fyndplats. Det är alltså den fyndorten som är registrerad för inskriften. Och sen finns det också då möjligheten att göra textsökningar. De här kan man bygga upp ganska avancerat. Jag tänker dock bara demonstrera en ganska enkel sökning just den här gången. Och det här är också ett tips från Magnus. Han tyckte absolut att jag skulle söka efter ordet alu som skulle kunna betyda öl. Och det tyckte han var det absolut bästa sökexemplet vi skulle köra med texterna här. Jag håller mig till runtext. Här finns det då andra språkvarianter man kan använda sig av. Men jag håller mig till runtext den här gången. Jag väljer helt ord. Alltså det vill säga det att jag vill bara hitta de tillfällen där alu finns som ett eget ord. Inte där det ingår i ett annat ord. Och så skriver jag in den text jag är intresserad av. Och så trycker vi på sök. Här får vi inte så många träffar. Bara 18 stycken. Och går man in och tittar på träfflistan så ser man att det här är i ganska hög grad, jag som har varit inne och tjuvkikat, brakteater. Det finns många fina exempel att titta på här. Jag tänkte vi skulle gå in på en av dem bara. Vi kan ta och titta på den här i Danmark. Som ni ser, vi har information om inskriften. Det står att det är en brakteater, det är en brakteater av C-typ. Skulle man vara intresserad av just C-brakteater kan man gå vidare till dem här. Och jag tänkte att jag skulle också visa att här i det här fallet finns det inga bilder i K-samsök. Men däremot är det så att det finns bildlänkar från samnordisk grundtextdatabas som man då kan använda för att gå vidare till andra källor. För just den här brakteatern så är det ett katalogverk över Gullbergteater, tyst katalogverk från Gullbergteater, som man kan då gå vidare och titta på. Det finns som sagt andra sätt att söka i databasen, och framförallt textsöket går att kombinera ihop på väldigt många olika sätt. Vi har gjort det möjligt att göra väldigt komplicerade sökningar. Å andra sidan innebär det också då att det är möjligt att göra sökningar som inte ger något vettigt resultat. Så att är det så att ni testar och det inte riktigt funkar, då är det värt att testa igen. Och det tycker jag definitivt att ni ska göra efter att vi är klara med presentationerna idag. Tack så mycket. Tusen tack, Hanna. Spännande att se. I slutet av seminariet så kommer vi att lägga ut länken på raa.se/runor där man kommer att läsa mer hur man kan gå tillväga, och det kommer också läggas ut en länk såklart. Nu ska vi se om Marcus har några fler frågor att lyfta fram. Jo, det har kommit ett antal frågor faktiskt. Jag tror de går ganska snabbt att besvara, så jag tänker ta ett antal faktiskt. Det gör du rätt i. Lunken frågar, använder runor det omfattande bildmaterialet som finns på Wikimedia Commons? Och då kan jag svara att nej, inte i dagsläget, men länkarna finns. Och vi har, som jag sa i min presentation, för avsikt att visa det materialet i själva plattformen. Om man följer länken till Kringla så kan man titta på samma runobjekt där, och där kan man se Wikimedia-materialet. Men det kommer. En annan fråga, kommer det finnas ljudinspelningar tillgängliga av inskrifterna på inskrifternas originalspråk och översättning? Och jag kan säga att för ett antal inskrifter så finns det redan sådana inspelningar. De är upplagda på Wikimedia Commons. De gjordes av Riksantikvarieämbetet i samarbete med runologen Maja Bäckvall. Och vi tänker att vi kanske kan
fortsätter med det arbetet framöver och skapa fler ljudinspelningar. Men inte heller de på grund av att de finns på Wikimedia Commons syns i Runo-plattformen än. Kommer även bildstenar att gå att söka efter? Ja, om de har Runo på, är svaret. Finns det kopplingar mot närliggande andra fornämningar som kringgärdar runstenen? Nej, men däremot om det finns flera runstenar som utgör ett monument tillsammans, då finns det länkar dem emellan. Har vi tid att fortsätta? Ja, absolut. Ja. Vi har tid. Vi ska ha en liten paus om en bensträckare om 5 minuter. Så att... Maja frågar, kommer man kunna använda spridningskartorna som genereras till exempel till presentationer och artiklar? Och det är själva meningen med de spridningskartorna. Ja. Magnus fråga, har vi erfarenhet av att använda Tay? Har vi testat Recogito eller annat verktyg? Och svaret där är ja, vi har erfarenhet av Tay i och med att Marco till exempel jobbar mycket med Menotes-standarden som är byggt på Tay. Och Recogito är ett verktyg som vi är bekanta med, ja. Erika frågar, hur mycket av varje databaspost har blivit översatt till engelska? Är det bara själva runtexten? Och då är svaret att ja, i huvudsak är det bara själva runtexten som är översatt till engelska, inte de uppgifterna. Däremot så har vi byggt i databasstrukturen på ett sådant vis att man kan på redaktionen lägga till översättningar till engelska för de olika attributen. Så målet är att så småningom så ska allting kunna också översättas till andra språk. Och sen en fråga från Claes. Kan man söka även på RR-nummer, till exempel socken och nummer? Och det kan man inte göra i dagsläget hos runor. Däremot så kan man göra det via fornsök eller via kringla. Och där kommer man då hitta länkar till själva runobjektet. Tusen tack. Mm. Härligt. Då ska vi se här. Då kommer vi till punkten bensträckare. Så vi tänker oss att... Vi ska ta en liten bensträckare på ungefär, ja vi säger till 4:15 ungefär. Och efter pausen så ska vi höra om digitaliseringsinsatser och forskning. Och då blir det Patrik Larsson som ska berätta om dalrunorna som är nytt i databasen. Så vi ses 16:15 igen. Hej så länge. Så, varmt välkomna tillbaka. Då var klockan 4:15. Hoppas ni har hunnit sträcka på benen och få någonting att dricka. Nu kommer vi fortsätta med digitaliseringsinsatser och forskning. Så välkommen Patrik Larsson från Högskolan Dalarna som ska berätta om en nyhet i databasen. Nämligen dalrunor. Varsågod. Ja, tack så mycket för det. Och som sagt, det som är speciellt här nu med dalrunorna är ju att det är ett material som inte tidigare har ingått i samnordisk runtextdatabas. Och det är ju också för att det har inte getts ut tidigare i Sveriges runinskrifter. Och det är ett ganska egenartat material, ganska otillgängligt eftersom det ju då inte har getts ut. Och ganska okänt därför också. Men det finns alltså... i storleksordningen 350 dalrunoinskrifter. Och ungefär 320 av de här finns dokumenterade i särskilda mappar på runverket. Och de här inskrifterna är kända från framförallt Mora och Älvdalens kommuner i Dalarna. Alltså det som är gamla Mora socken. Och det som är lite speciellt med dem också jämfört med de sedvanliga runstenarna är ju att de här inskrifterna övervägande är ristade i trä. Och det kan vara bruksföremål, redskap, byggnader och andra saker. Och det finns också några uppteckningar där man ser själva runraderna. Och det som är speciellt med dem är att då ställs de upp i ABC-ordning. Alltså inte då i den här sedvanliga futarkordningen som ju de flesta andra runrader som vi känner till är uppställda i, eller som man räknar med att de förekommer. Och vi kan ta nästa bild. Ja, ålder på de här inskrifterna, ja de är ju ganska sena, så det är ju också en sak som skiljer sig en del från många andra korpusar.
De dateras från 1570-tal ungefär och fram till 1900-talets början. Så att det finns alltså väldigt sena inskrifter som är bara 100 år gamla ungefär. Det finns dock några primstavar som kan vara från början av 1500-talet, men det är lite oklart ifall själva dalruneinskriftsdelarna av de här inskrifterna är från så pass tidigt. För det kan förekomma flera olika, att det har ristats på de här vid olika tillfällen helt enkelt. En majoritet av de här inskrifterna, ungefär 80%, är självdaterade. Alltså det står alltså i själva inskriften när den är ifrån. Och det brukar vara årtal, ibland till och med datum. Språkligt sett så kan man se att det finns en blandning av standardspråk och mera dialektala inslag. Framförallt då älvdalska. Och sen är det också en ganska stor blandning vad gäller tecknen i de här inskrifterna. Vissa innehåller så att säga enbart dalrunetecken. Men det finns också sådana som bara innehåller ganska få runtecken. Och resterande är då latinska bokstäver, så det finns en blandning här. Och andra vanliga inslag är initialer. Till exempel CPD, som då kan utläsas som till exempel Karin Persdotter. Och det finns också till exempel bomärken och en del andra saker. Ja, vi kan ta nästa bild. Inskrifterna är här då återgivna i translittererad form och även då i översättning till nusvenska. Men det som skiljer då jämfört med till exempel de vikingatida runstensinskrifterna och så vidare, det är ju att det finns inga normaliseringar här till nationellt fornspråk eller så. För frågan är vad skulle man normalisera till då? Det blir liksom att man får normalisera bakåt, och det blir ganska knepigt. Så att det har inte gjorts. Och utgångspunkten här är alltså då den dokumentation som finns då i de här mapparna på runverket. Och det ser ni lite grann ner till här. Och den kan variera väldigt, väldigt mycket. Så att i vissa av de här mapparna så finns det väldigt gott om excerpter med bilder, teckningar, kalkeringar. Det kan finnas translittereringar och väldigt noggranna beskrivningar av de enskilda tecknen och så vidare. Till en del mappar där det bara finns väldigt, väldigt summariska uppgifter. Så att det är väldigt stor variation vad gäller hur så att säga källmaterialet ser ut, om man säger så. Kan vi ta nästa bild? Och här kan ni då se helt enkelt exempel på dalrunrader så att säga från olika århundraden. Och det man väldigt snabbt ser här då, det är ju förstås att det blir fler tecken helt enkelt med tiden, och att fler och fler av tecknen också då tas över eller liknar väldigt mycket då de latinska bokstäverna. Från början är det ju mycket färre av de inslagen, men allt eftersom så blir det inslaget starkare helt enkelt. Så att det kan man se då en väldigt tydlig utveckling här. Och lite grann om vad de här inskrifterna innehåller då. Plockat ut några olika teman så att säga vad gäller innehåll. Ett sånt här vanligt tema, det är att helt enkelt att det talar om vem som har gjort någonting. Olof har gjort eller någonting sånt där. Eller Kerstin har skrivit både primet och runorna under Niklas mässodagen, kan det stå. Ett annat tema, det handlar om fäboliv och att man vallar boskap och sådana saker. Så det kan stå till exempel Maria Larsson Gäter, och det är ett ord som betyder ungefär då valla och så vidare. 1897 i det här fallet då, så det är en ganska sen inskrift som ni ser. Eller Kerstin Svensdotter år 1846 spelade i hornet och kulade. Ett annat tema som man kan se, det handlar om mat. Och kanske framförallt brist på mat eller att önskan om att det ska finnas tillräckligt med mat. Till exempel står det i en inskrift 1696 och sen då några initialer. Och då var ett svårt hungersår och dyrtid. Gud bättre.
Eller på en liten skål så står det mor. Giv mig lite grötsovel i denna skålen. Och sen då initialer som kan utläsas som till exempel Karin Ersdotter, 1820. Sen finns det också inskrifter med ett tydligt religiöst innehåll. Det kan stå till exempel Herren bevarar din ingång och utgång nu och i evig tid. Anno 1761, den 20 april, står då över en dörr. Eller Herre, lär oss att betänka att vi måste dö på det att vi måste förståndiga vardag. Och sen kommer det då, som ni ser, en hel rad med initialer och en datering. Och en sista kategori som jag tänkte ta upp här är budkavlar som ju förekommer då, som då är ristade med dalrunor. Och det finns då till exempel två stycken som lyder på exakt samma sätt. Bystämmo budkavle. Plikt följer den som inte går. Så att det är några exempel på ett antal innehållsliga teman. Och här kan ni se ett exempel på en inskrift, hur den kan se ut då. Och den här har vi ju faktiskt redan haft uppe. Nej, det har vi inte. Vi ändrade på det. Utan här kan ni då se hur det kan se ut på en skål. Och ni ser att runorna då i de här raderna och sist avslutas då med ett årtal, 1608. Och om vi tittar på den här i translittererad och översatt form så står det då alltså att Anders Olsson haver gjort sklä skålen utav grån, utav gran då, att hon ska gära sina tjänst, att hon ska göra sin tjänst 1608. Och skålen kallas då alltså hon här, för det är ju på grund av ett tregenussystem då som finns dialektalt. Ja, och avslutningsvis då så tänkte jag bara ge en liten avrundning här och en liten förhoppning. Som jag nämnde då så är ju det här då en ny delkorpus som inte tidigare har ingått i samnordisk runtextdatabas. Och som sagt, det är ett ganska egenartat och hittills otillgängligt och okänt material. Men nu blir det ju då tillgängligt för väldigt många fler. Så förhoppningsvis så kan det här leda till att det blir mera känt och att det kan komma att lägga till grund för olika typer av undersökningar i framtiden. För jag vill hävda då att det här är ett intressant material som utan tvekan förtjänar att studeras vidare ur en hel olika, många olika aspekter, både runologiskt, språkligt, innehållsligt och så vidare och så vidare. Så att det är ett ganska rikt material som, om man väl får möjlighet att sätta sig in i, och det kommer vi nu att få möjlighet till. Och de här excerpterna med de här olika, det här allt material, det är inte tillgängligt nu i den här första versionen så vitt jag vet, men det kommer att bli det så småningom. Så då kan man ta del av en del av det här materialet kring som ligger till grund för de här själva texterna och översättningarna och så vidare. Ja, med det så tackar jag för mig. Tack så mycket. Tack så mycket, Patrik. Nu ska vi få höra Magnus Källström presentera forskningsuppgifterna för projektet Evighetsrunor. Varsågod. Ja, just det. Tackar, tackar. Jo, som sagt, som nämnts så det här projektet handlar ju inte bara om att skapa en forskningsplattform och att digitalisera material och göra det tillgängligt, utan vi har ju också haft tre forskningsuppgifter knutna till det här materialet. Och för det material som vi har valt ut, det är ju sånt som där vi har vetat att här finns det intressanta saker som vi vill undersöka, och då ska vi passa på att göra det medan vi jobbar med det. Och vi har haft tre forskningsuppgifter fördelade på tre olika personer. Så dels är det då Laila Kitzler-Åfeldt från Riksantikvarieämbetet som har fördjupat sig i runbruket på Östersjöns tre öar. Och det kommer vi höra Laila berätta lite mer om alldeles strax. Sen har vi ytterligare en uppgift, den som Marco Bianchi vid Institutionen för nordiska språk, Marco har träffat, som han har ägnat sig åt, nämligen Otto von Friesen som runolog. Och han har ju då utgått från det här stora intressanta materialet efter Otto von Friesen som finns i Uppsala universitetsbibliotek, och där vi har digitaliserat ett urval av det som handlar om runologi. Och så slutligen
så har jag också haft en forskningsuppgift där jag har arbetat på en utgåva av Medelpads runinskrifter som då ska ingå som en del i det här stora verket Sveriges runinskrifter som jag pratade om alldeles i början på det här seminariet. Och det ska jag också, kommer jag att återkomma till lite längre fram. Men den som får börja är ju Laila, så att jag lämnar över ordet till henne. Tack. Ja, min forskningsuppgift, den heter Runbruk på Östersjöns öar, Öland, Gotland och Bornholm. Och det är tre fantastiska öar. Som alla vet så är det arkeologiska paradis med romerska importfynd, guld- och silverskatter, runstenar, fornborgar och mycket annat. Och tillsammans så har de ungefär 700 runinskrifter. Sist jag kollade så fanns det 683 träffar på, tillsammans på de här. Men det blir många fler därför att en del signum täcker flera inskrifter. Och det är också ibland svårt att se vilka som hör ihop och vilka som inte hör ihop. Men det vi kan se det är att runorna tas i bruk vid olika tidpunkter. Man favoriserar olika typer av föremål och runorna används i olika miljöer. Så att det är olika människor i olika situationer som väljer att använda runor. Och syftet här är att med en tvärvetenskaplig runforskning med runologi, arkeologi och nya analys- och dokumentationsmetoder se hur de här tre öarna förhåller sig till varandra. Likheter, skillnader och kanske hur relationerna ser ut. Och det ni ser på kartan det är exempelvis runinskrifter på metallföremål under vikingatid och tidig medeltid. Och det som man kan utläsa här det är att på Öland och Bornholm så har man föredragit runinskrifter på amuletter, eller alltså runbläck. Medan på Gotland så har runor använts till alla möjliga föremål. Här så är det olika typer av smycken och spännen. Det är djurhuvudformade spännen, dospännen, ringspännen. Det finns en spjutspets, det finns en silverskål. Och tillsammans så kanske tyder det här på att man har haft olika attityd till runskrift. Nästa bild, tack. Det finns även runstenar på alla tre öarna. Och här har vi ett särskilt intressant exempel. Det är Kalevistenen på Öland, ÖL1 är signum, från ungefär 980 efter Kristus. Och den nämner att en dansk hövding har begravts på Öland. Den har en strof i drottkvett som är oerhört ovanligt på runstenar och som är ett komplicerat versmått som används i hovpoesi. Man har frågat sig om ristaren är svensk, norsk eller dansk. Om vi tittar på baksidan på den här runstenen så har den även en latininskrift. Och det har inte kunnat avgöras om den här latininskriften är samtida med runinskriften eller om den har tillkommit senare. Det kan vara en felstavad bön i nomine Jesu som den börjar med. Om vi kan knyta den här latininskriften till runinskriften, då skulle det vara den äldsta kända latininskriften som är gjord i Sverige, alltså inte på ett importföremål utan som är bevisligen skriven här. Och om vi kunde koppla den så att den var samtida med runinskriften, då har vi en latinkunnig person i hövdingens följe. Om det rent utav är samma ristare så kanske vi har en tvåspråkig ristare eller en ristare som åtminstone kan två skriftspråk. Latin lite mindre bra än runskrift i så fall. Nästa bild, tack. Så det här undersöker jag nu med hjälp av att analysera ristningstekniken. På bilden uppe till vänster så ser ni latinskriften.
Vi behöver 3D-skanna runstenar för att analysera mikrotopografin med hjälp av ett antal variabler. Och den här metoden bygger på att ristaren har ett individuellt rörelsemönster, så att man med hjälp av statistiska analyser kan skilja på olika ristare och ibland knyta dem till varandra. Det utvecklas hantverkstraditioner på olika områden och det sker en stratifiering mellan monumentgrupper och geografiska områden. Men det hjälper inte att bara titta på de här bilderna, utan vi måste med hjälp av specialprogram plocka fram de här matematiska variablerna och jämföra dem med statistiska analyser som tar hänsyn både till formen i tvärsektion och vad som händer i spårbotten där man ser en del djupare och grundare gropar. De sekvensen mellan de här groparna, de säger något om rytmen i huggningen. Nästa bild, tack. Men då måste vi börja med 3D-skanning och det kan se ut så här. Det här är på Öland och här har jag hjälp av Henrik Sedig från Länsstyrelsen Västra Götaland. Och ni ser resultatet, ser ni till höger där, en högupplöst 3D-modell av en runsten. Och upplösningen här är 0,4 mm mellan mätpunkterna. Jag och andra, vi har hjälpts åt, många har hjälpt till med det här. Vi har 3D-skannat runinskrifter ett antal år nu, så att jag tror att vi har åtminstone över 280 3D-skannade runinskrifter. Och jag hoppas att vi någon gång ska kunna knyta även detta till runor. Nästa bild, tack. Så när vi har de här 3D-modellerna så kan vi välja ut vilka runor vi ska analysera. Ni ser här hur de fördelar sig över stenen och fördelar sig i texten. Och rad 10 läggs ner, det är latininskriften. Så här ska vi se vad som händer, om det går att koppla ihop de här eller om de ser helt olika ut. Nästa bild, tack. Och även en annan liten grej kan vi prova här. Och det där pilen visar innanför den röda ringen, där har vi ett litet kors i början av runinskriften. Och det kan vi jämföra med små kors i latininskriften. Här ska jag testa att göra ett sammanlägg som faktiskt används för kvalitetskontroll. Annars till exempel, tänker att man jämför ett gjutet föremål med en gjutform och ser hur väl det passar ihop. Då ser vi hur lika de är och om föremålet skulle varit gjutet i just den formen. Sån analys ska vi få göra på de här korsen. Men det här är inte färdigt än, så jag ber att få återkomma senare. Tack! Tusen tack Laila, jätteintressant. Nu ska vi gå vidare på det andra forskningsprojektet. Det är Marco Bianchi från Uppsala universitet som ska berätta om Otto von Friesen som runolog. Varsågod. Och då har ni ju säkert suttit som på nålar under hela den här presentationen hittills och undrat vem är den här gubben som vi visar hela tiden. Och jo, det är Otto von Friesen, man som jag har sysselsatt mig med under de senaste åren. Han finns förresten också på min bakgrundsbild. Här står han i Sigrävs på Gotland och fotografiet är taget av apotekaren Hamne som var sponsor för en del av Sveriges runinskrifter, nämligen Gotlands runinskrifter som Otto von Friesen skulle skriva men aldrig fick ur sig. Till slut så blev Hamner irriterade på von Friesen och det hela rann ut i sanden. Och Gotlands runinskrifter kom långt, långt senare. Men vad håller han i handen här? Jo, en anteckningsbok. Och det är sånt vi har digitaliserat. Just den anteckningsboken tror jag inte att vi har i våra samlingar, men en massa andra. Vem var Otto von Friesen? Han föddes 1870 i Jönköpings län, tog studenten i Halmstad,
flyttade dit i 10-årsåldern. Han blev docent i nordiska språk vid Uppsala universitet 1897 och blev strax därefter vikarie för Fritz Leffler som var professor i svenska men sjuklig. Och sen blev han professor själv och gjorde raketkarriär, bland annat belönades han med en stol i Svenska akademin. Och så dog han i Uppsala 1942. Och vad är skälet till att vi har snöat in på just honom? Jo, det är så att han omnämns på flera ställen. Här är det Upplands runinskrifter. Dedikationen i början. Den här boken tillägnas alltså Otto von Friesen, grundläggaren av den moderna svenska runforskningen. Och det är ju mycket så. Han var en väldigt systematisk forskare som gick väldigt varsamt fram och var väldigt produktiv också och väldigt inflytelserik. Och framförallt så har han en extremt fin efterlämnad samling av olika handskrifter och fotografier. Så det går väldigt bra att följa honom och hans gärning. Vi har ett personarkiv på Uppsala universitetsbibliotek. Här ser ni fotosamlingen, ett antal askar med glasplåtar. Nu förvaras de på ett bättre sätt kan jag säga. Men nu är de också digitaliserade och tillgängliga via i Alvin och snart också via vår nya plattform. Han har också lämnat efter sig ett stort antal brev, ungefär 4000, som är prydligt inbundna och sorterade i sådana här fina folieband, 27 stycken, och de har jag nästan tagit mig igenom nu. Men de har vi inte digitaliserat, men de ger en väldigt fin bakgrund. Den här mannen känner nog ganska många här i publiken. Han är ungefär 20 år vid det tillfället, student och väldigt lovande, och han skulle göra en väldigt fin karriär inom vår bransch, språkvetenskap. Det är Elias Wessén som står för en stor del av verket Sveriges runinskrifter. Hur vet jag det? För fotot ligger bara så här i asken. Jag vet till och med när det var. Och vem mer som var med, nämligen Göran Sahlgren, som precis som Wessén gjorde karriär som ortnamnsforskare. Han var professor här i Uppsala, senare fick en egen professur. Jo, jag vet det eftersom jag har Otto von Friesens anteckningsbok. Och här är sidan i anteckningsbok 2 som handlar om just den här utflykten. Och den som bra ögon kan se att det står här uppe, undersökt den 24 september 1909 tillsammans med Sahlgren och Wessén. Ni kanske ser också att det är två olika handstilar. Von Friesen satt hemma och förberedde här ovan med lite mått och saker och var stenen står och så. Och sen själva anteckningarna gjorde faktiskt Göran Sahlgren i fält. Och det som är roligt och anledningen till att jag vet att det var Sahlgren, inte bara för att jag känner igen handstilen, utan det står faktiskt också just i den här boken någon sida senare. Det står nämligen så här i en randnotis: månne felskrivning av Sahlgren, en kommentar på en runläsning. Och sen med annan handstil, mycket darrigare hand och blyerts, eller samma handstil men mycket darrigare hand och en annan penna, så står det nej, se foto och Wessén. Och Wessén kan inte vara någonting annat än behandlingen av just den här inskriften i Upplands runinskrifter, häfte 1, som kom 1940. Så den här boken har hängt med i ett helt forskarliv, och när han haft anledning att återkomma till sina egna anteckningar så gjorde han det under hela livet och använde det här som ett verktyg i sin egen forskningsproduktion. Tack så mycket, Marco. Fantastiskt. Nu ska vi få höra Magnus berätta om det tredje forskningsprojektet som också blir dagens sista föredrag. Efter det här kommer vi ha en frågestund igen. Det kommer att handla om Medelpads runinskrifter. Varsågod. Just det. Tackar, tackar. Jo, jag ska prata om min del i det här. Mitt forskningsprojekt, och det handlar ju då om ett av de här landskapen som ännu inte har kommit ut i det stora verket Sveriges runinskrifter, nämligen Medelpad.
Och det var en plats som bland annat von Friesen var i, men han undersökte inte mer än 3-4 runstenar där. Medelpad är ju inget av de stora runstenslandskapen, utan söker man på den nya forskningsplattformen så får man 18 träffar, alltså 18 runinskrifter räknar vi med från detta landskap. Jag tror att när jag är klar, eller jag är nästan klar, men i min utgåva kommer det faktiskt att bli 19, så att vi har tillkommit en inskrift genom att jag anser att man måste dela upp en sten som har fått ett enda nummer men sannolikt två olika. Och vi tar nästa bild. Den som tidigare har ägnat sig mest åt medelpads runskrifter, det var en lokalforskare som heter Algot Hellbom som gav ut en liten bok som heter Medelpads runstenar 1979. Och sen så kom han också med en andra upplaga 1994 men som aldrig trycktes. Och det här är mycket förtjänstfulla arbeten, men ett litet problem med Hellbom, det var att han nog aldrig egentligen läste direkt från runstenarna, utan han satt och tittade på gamla teckningar och jämförde dem och satte ihop läsningar med filologisk metod. Och många av de läsningarna, det är faktiskt de läsningar som vi har i runtextdatabasen idag och fortfarande i plattformen. Jag fortsätter. Och en av de undersökare som han anlitat, det var Johannes Bureus, som jag nämnde i början här. Och Bureus var ju i Medelpad redan år 1600 när han gav sig ut på sin norrländska resa. Och den första runsten som man mötte i Medelpad var förmodligen den här Nolbystenen. Och det lustiga var ju att den här stenen var ju rest efter en person som råkade heta Buri. Och Bureus, som ju hette Bure, han kopplade det här direkt till sin släkt. Och det ledde ju vidare sen till många olika spekulationer. Men vi har också andra som har varit, just det, ska säga att de här, vi kan gå tillbaka. De här handskrifterna, Bureus handskrifter, de finns på Kungliga biblioteket och vi har fått hjälp av Kungliga biblioteket att digitalisera en del av de här handskrifterna. Och de kommer så småningom också att komma in i vår plattform. Men en annan person, nu tar vi nästa bild, som har varit i Medelpad, det var Anders Celsius. Och det namnet kände säkert igen. Han var inte bara intresserad av temperatur och sådana saker, utan han intresserade sig även för runstenar och gjorde en hel del studier. Och det här materialet, det finns på Uppsalas på biblioteket, universitetsbiblioteket i Uppsala, och det har vi också låtit digitalisera. Och här ser vi den så kallade Målstastenen i Tuna ifrån Medelpad som han ritade av 1724. Och det är också hans farbror, professor Olof Celsius, som var med. Vi kan ta nästa. Jag har alltså arbetat med en ny utgåva och det här har ju lett fram till en hel del nya läsningar av de här runinskrifterna. Så att vi kommer att vara tvungna att ändra en hel del i det som ligger ute idag. Och vi kan ta Nordbystenen till exempel, så läste Bureus där in farfein markti, alltså och fartängd märkte, alltså ristade. Men senare så kom Carl Säve dit 1851 och han menade nej, det står inte mark det måste stå marka vi. Och så har vi trott ända fram till alldeles nyligen när vi har granskat det här med lite nya metoder att det faktiskt står markti på stenen. Och då är det i så fall inte verbet marka utan verbet märkja, som visserligen betyder ungefär samma sak, men som är ett annat ord och som vi här alltså förmodligen har det första belägget på i Sverige. Vi kan ta ett annat exempel och då är det Målstastenen som Anders Celsius avbildade. Och där följer Hellbom, han följer då, kan klicka fram, ska vi se. Inget än, jo. Hellbom, han följer Anders Celsius resning som verkar väldigt förtroendeingivande och läser då efter Håkon sin fader. Men tittar man lite närmare på det här så står det inte så, utan det verkar faktiskt då Abtir Hirjulf But eller möjligen Bod. Alltså efter Herjulf sin make. Och det är något helt annorlunda. Så att här får vi alltså ett helt nytt namn. Vi får förmodligen en annan släktskapsbeteckning. Och vi får också en bättre läsning faktiskt av det här ordet efter. För det är stavat med B. Abtir står det. Och den här stavningen är ganska vanlig på de medelpadska runstenarna. Och det här blir ju sedermera fornsvenska eptir. Och det intressanta är
Vi känner igen det här epti, det är också den fornvästnordiska formen som vi känner igen från isländska. Men det som är intressant när man söker i den nya plattformen efter det här, det, och då får man den här spridningsbilden. Vi har nästan inga som helst belägg. Det är nog stort sett bara vikingatida belägg. Vi har ingenting på västnordiskt område. Däremot har vi någonting som följer hela kustremsan från Medelpad ner till Uppland via Östersjöarna. Och jag tror att det här visar kanske då spridningsvägen för den här nya formen epti, som sen kommer att bli den vanliga i fornsvenskan. Det var ungefär det jag tänkte säga. Det här, jag kan säga just det, jag ska säga också att det här bandet, det kommer ju bli nummer 15.3 i Sveriges runinskrifter. Och det kommer ju tyvärr inte komma ut före årsskiftet, men manuset är mycket långt gånget. Och under våren så ska detta verk komma ut. Absolut, det ska det. Tack. Tack så mycket, Magnus. Härligt. Då ska vi se om vår chattredaktör Marcus har fått in lite mer frågor här. Varsågod. Jo, det har vi faktiskt. Vi har fått ett antal frågor om datauttag och om det går att hämta metadata om särskilda inskrifter, bland annat från Sara. Och svaret där är att man kan ju alltid få ut datan från KSAM-sök. Alla inskrifter ingår där, så den datan är redan publicerat. När det gäller datauttag på andra format, det är inte någonting som vi hunnit med än, men det är någonting som vi har planer för i framtiden, att kunna få datauttag både på enskilda inskrifter men även på sökningar, sökresultat. Man ska kunna bygga till exempel spridningskartor i GIS-program till exempel. Sen har vi fått en fråga från Sture som skriver att han har faktiskt grävt upp en av inskrifterna, G393 från Fröjel. Ett revben med spegelvända runor, och han undrar om det finns någon korrelation mellan spegelvända runor och vänsterhänthet, eftersom den här inskriften verkar vara skurna av en vänsterhänt person. Är det någon från Uppsala eller Magnus som kan tänka sig besvara den frågan? Jag kan säga så att saken har nog inte undersökts i någon större utsträckning. Det här har vi ett forskningsområde som jag hoppas någon kan ge sig på. Men det finns en runristare som var lite förtjust i spegelvända runor, och det var Åsmund Kåreson, som ibland kan ha en sten ristad med rättvända runor och sen parstenen med spegelvända runor av någon anledning. Och vad det där beror på, om han var vänsterhänt eller han kanske kunde använda båda händerna lika bra, eller om det fanns någon annan tanke bakom det här, det vet vi faktiskt inte. Men det kunde vara väl värt att undersöka, tycker jag. Jag vet inte om någon annan har någon kommentar till det. Nej, uppenbarligen inte. Sen har vi en fråga från Andrew som undrar, apropå sentida inskrifter, ska runstavar inkluderas i databasen? Ska man kunna söka efter föremål då? Och jag kan delvis besvara den i och med att nej, runstavar och sådana föremål ingår i regel inte i databasen, men jag tänker lämna över till Uppsala och redaktionen om de kan besvara varför det är så. Jag vet inte vem av oss som ska ta detta, om det är jag eller Marco, men det är ju helt enkelt så att runstavar egentligen inte är särskilt runologiska alls. De innehåller visserligen runor, men det är ju så att de går tillbaka på en äldre uppfinning, kalenderstavar, som hade vanliga latinska bokstäver, och när de kommer till Norden i början på medeltiden och när man inte behärskar de latinska bokstäverna, så ersätter man alltså de här med runor. Och de är ju rena symboler, de har alltså ingen som helst språklig innebörd, och därför anser vi inte att de ska vara del av databasen. Det betyder inte att de inte är intressanta och att det inte borde göras någon form av utgåva av dem också. Och den enda i Sverige som sysslar med detta är ju Sven-Göran Halmqvist, och jag vet inte om han är med och lyssnar på detta, men det skulle vara fantastiskt bra om man fick någon form av publikation av dem. Jag kan säga en sak. Jag vet att Sven-Göran jobbar med en stor publikation om runstavar, så det kommer komma en sån. Sen ska vi nämna att vi har med en del runstavar i databasen, nämligen i de fall som det finns andra runinskrifter på. Till exempel Nyköpingsstaven, som är ju medeltida inskriften, har ju ett antal andra inskrifter. Och flera av de här dalruninskrifterna, de är gjorda just på kalenderstavar eller primstavar som det kallas.
Så en del runstavar finns faktiskt med, men då är det själva, då är det andra inskrifter, tillverkarinskrifter och sådana saker som är med, inte själva kalendariet. Det är en annan sak som jag inte ska vara med i just det här sammanhanget. Tack. Och det var de frågorna som vi fått. Ja, jättefint. Tusen tack för alla frågor i chatten. Jättehärligt. Då ska vi börja runda av lite grann här. Och så vi kan byta bild där. Så skulle vi vilja ge ett stort tack till alla deltagare såklart. Och alla medverkande och alla som har bidragit till att söktjänsten nu finns. Är det så att ni har några frågor så kan ni kontakta oss på e-runor@raa.se. Jag vill passa på att nämna att vi planerar att efter årsskiftet ha ytterligare 2 seminarier. Och den ena som en fördjupning i materialet och den andra om framtiden, om idéer och utveckling av söktjänsten Runor. Och information om detta kommer att skickas ut till dig som har anmält dig till det här seminariet. Och sen kommer vi också lägga ut det på vår hemsida. På nästa bild ska vi få se länken till hemsidan. Där vi har information om hur man arbetar i Runor. Och även själva länken till söktjänsten. Så med det så vill vi tacka så mycket för idag. Och så avslutar vi härifrån helt enkelt. Får ni ha det så gott allihopa. Tack så mycket.